كمان زي عجبتني. يلا ما عندي خدرة هيتش تهديان أكار جريشن بير تعتل تتشيري؟ ها؟ بير بيرنا بحنا يا بيست Yeah.
Men du vet när jag flyttar när jag flyttar så är det en stubbe. Vi är okej när jag när innan man sitter vi är vi är nästa för vad är det ni Is it going to be right hand on the Chanta. Chanta. Vi hade nu med blanta i nacken och mamma. Samma. Annan går in när man mat sille. Nej,
Niloufer. Niloufer. Bill. Bill. Halata Bill, my. Betsaitha. Niloufer. Не топишь. Арби, тарби, ты че, да не берем на пост. Да мы пост не берем. Ты не хабы берем на пост. Паме, мой кирене. Мэй, лена. Мутейна. Мэй. After never a star, I'll be pushing when you jar. If you do a set in a wood, yeah. Good, yeah, just the chapel. Good. I mean, just the chapel.
Down the bridge.